Välkommen! Det här blir en snabb how to för att handla utländska aktier. Vad behöver du tänka på och hur det fungerar? Vi tar och hoppar rakt in i det. Så Att handla utländska aktier? Egentligen fungerar ju precis som att handla vanliga aktier. Det är ju vanliga aktier, bara att de handlas på en annan börs än den svenska. Så du köper och säljer precis som vanligt och du söker ju upp dem på Nordnets plattform precis som vanligt. Men det du behöver tänka på är att det blir ju också en valutaexponering utöver din aktieexponering. För har du ett svenskt bolag, en svensk aktie, ja då är du exponerad. Går den upp, ja då har du tjänat pengar. Går den ner och har du förlorat. Men har du en utländsk aktie, då kommer också valutan att spela roll. Köper du en amerikansk aktie, den stiger, men du äger den i dollar. Så om dollarn faller mot svenska kronan, ja då kommer ju det påverka ditt slutresultat. Jag ska visa lite hur det fungerar sen. Och det finns givetvis utdelningsskatt. Alla länder har sina egna skattesystem så man betalar ofta en källskatt på utdelningar. Den kommer att skifta lite beroende på vilken kontoform du har, men vi ska reda ut alla de bitarna också. Men jag att det första vi gör är att kolla på hur det funkar och egentligen så som jag sa tidigare funkar det precis som vanligt. Så nu är vi inne på Nordnets konto och under min ekonomi och Du ser ju dina konton här. Klickar du in på dem så ser du dina aktier. Här har jag redan nu då stoppat in ett gäng utländska aktier för att se, visa för dig hur det ser ut. Så då handlas ju då med en annan valuta. Än dina svenska aktier. Och du kan därmed även ha valutakonton. Har du ett valutakonto så innebär ju det att du även håller på den utländska valutan. Så tar vi nu exempelvis Apple. Så ser vi ju att Apple här jag sökte fram det precis som vanligt, men den handlas ju i dollar. Så ska jag nu köpa den aktien, ja då behöver jag växla mina svenska kronor till dollar för att sedan kunna köpa. Och där finns det egentligen två olika steg. Har du ett valutakonto så som vi har på just det här testkontot, ja då kommer den ju nyttja dollar därifrån. Då kan du alltså manuellt växla över till dollar när du vill och sedan köpa amerikanska aktier för dina dollar. Skulle du istället vilja ha en, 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 säg en norsk aktie. Och då ser vi här att vi har inget valutakonto för norska kronor. Då kommer det att ske en automatisk valutaväxling. Då tar man från dina svenska kronor och automatiskt växlar över dem till norska kronor när du handlar. Skillnaden där mellan manuell och automatisk. Är att det är en liten avgiftsfråga. Har du ett valutakonto aktiverat? Då kan du själv växla över till den valutan och då är det en liten mindre avgift. Har du inte ett valutakonto aktiverat? Då blir det en automatväxling vilket har en lite högre spread. Och det är det som blir din avgift när du växlar till en annan valuta. Valutakonton är bara tillgängliga i den klassiska aktie Så fonddepån. Har man en, ett ISK eller en kapitalförsäkring, ja då blir det alltid en automatisk valutaväxling. Så Det behöver man ha koll på. Dels då att du har valutaexponeringen beroende på en dollar går upp eller ner, påverkar resultatet samt att det då faktiskt kostar dig. Det kostar att växla en valuta till en annan. Så de båda är viktiga att hålla koll på när man handlar med utländska aktier. Fördelen med att det sker automatisk växling är just att det sker automatiskt. Du behöver inte tänka så mycket på det. Du håller dina svenska kronor som vanligt och när du köper en annan utländsk aktie så bara automatiskt växlas det över. Så att du behöver inte tänka på det. Men det är bra att känna till, för det blir ju en faktiskt liten avgift. Jag tänkte avslutningsvis här ska jag kika, eller visa hur du hittar utländska aktier. Vet du vilka du vill köpa? Ja, då söker du enkelt fram dem. Men vill du kika på listor för att hitta utländska aktier? Ja, då har du det under marknaden och sen aktiekurser. Och här kan du välja de marknader som Nordnet har tillgängligt. Och här hittar du med andra ord listor från de utländska marknaderna för att enkelt kunna söka upp lite spännande aktier som man kanske vill stoppa i portföljen. Men annars så, svårare än så är det inte. Och när du sedan har köpt dem så ligger de ju i din depå precis som vanligt och du säljer ju dem precis som du gör när du handlar vanliga svenska aktier. En ytterligare liten sak som är bra att tänka på är ju just att utländska marknader kan ha andra öppettider. Och då hittar du allt om öppettider här under marknaden. Handelskalender för börsen. Så där ser du vilka marknader har öppet under vilka tider. Avslutningsvis källskatt. När du sedan äger utländska aktier så kommer du, om de aktierna har en utdelning, att få betala en källskatt på den utdelningen. Och det är för att alla länder har olika skatteregler. Så att de vet ju inte om vilken skattesats som gäller på ISK och kapitalförsäkring. Så du betalar den här källskatten oavsett vilken kontoform du äger dem i. Skillnaden här är om du kan få tillbaka den. För har du ett investeringssparkonto eller kapitalförsäkring? Då ska du egentligen inte betala en skatt på utdelning. Det gör du inte för dina svenska aktier. Men det vet man ju inte i de andra länderna. Så att källskatten dras när utdelningen trillar in på ditt konto. I ett investeringssparkonto då kan du få en automatisk avräkning på upp till 500 kronor. Så Då får du automatiskt tillbaka det i nästa års deklaration. Men belopp utöver det här kan komma att utebli. För du äger dina aktier. Du behöver försöka återhämta utdelningsskatten och det kommer vara väldigt svårt. Därför faller många tillbaka på att äga utländska utdelningsaktier i en kapitalförsäkring. För när du äger aktier i kapitalförsäkring då är det försäkringsbolaget som juridiskt sett står som ägare. De hämtar tillbaka den här lilla källskatten. Det tar oftast några år, men du får åtminstone tillbaka den. I en aktie och fonddepå, då har du ju normalt sett en utdelningsskatt. Du har ju en reavinstskatt på 30 Det gäller ju dina svenska aktier. och Om du nu då har utländska aktier. Ja, du är ju oftast den här lilla källskatten inbakad i de där 30 Säg exempelvis amerikanska aktier som har 15 procent källskatt. Ja, de kommer vara inbakade så du betalar dina 30 utdelningsskatt. Av de 30 är alltså 15 den amerikanska. Så med andra ord, utdelningsaktier från utlandet är bäst lämpat att ha i en kapitalförsäkring. Ur skattehänseende. För försäkringsbolaget hämtar tillbaka och du får ju en låg schablonskatt på kontoformen. Så Det är därför man ofta refererar till den som go-to-kontoform. Annars är det inte svårare än så. Att handla utländska aktier är inte svårt. Och framförallt är det ju en möjlighet för dig att risksprida sig. Det finns många spännande bolag utanför svenska börsen som du just kan få exponering mot och äga. Och dessutom, om det nu går ner på svenska marknaden är det inte säkert att det går ner på andra marknader. Så det är därför man kan göra rätt i att våga blicka lite utanför svensk börs. Men nu vet du hur du ska handla med utländska aktier. Det är inte svårare än så. Har du några frågor och funderingar så kasta in dem i kommentarsfältet nedan. Annars så säger jag lycka till med dina utländska investeringar.